Okay, Fabian, next course 290, turn radius to 0.5. Next course 290, radius 0.5. Correct. Det vi ser här nu är en simulation in i Sydney. Då har vi en navigator och en co-navigator. Det fungerar som på flygplan där man har en pilot och en co-pilot. Kursen vi har går på engelska. Så Carl och Fabian här kommer att prata på engelska. Navigatören här kör båten och kommer uppge information som co-navigator kommer att repetera då för att kontrollera varandra så att allt blir rätt. And we are closing up. Closing up to wheel of line. Seems like the meeting vessel is okay. Yeah. Concentric is touching. Yeah, mine is touching as well. De kommer köra på en radarmetod där man hela tiden kontrollerar med hjälp av radarn så att man vet exakt var man är hela tiden utan att använda några andra system. Rudder is coming and the rate of turn is increasing. Rudder is coming, rate of turn is increasing. We have a, of course, alarm. Så ifall man skulle få GPS-bortfall så kan man hela tiden köra tryggt utan att behöva oroa sig för att gå på grund. 20 degrees to go. 20 to go. Correct. Det är en del teori bakom det praktiska vi gör. Det är ju framförallt en praktisk utbildning. Vi lär oss allt från att navigera till hur det fungerar ombord, till miljöaspekter av det hela, maskinlära, hur man hanterar olika typer av laster. Det blir otroligt mycket eftersom att vi läser ekonomi, juridik, navigation, inspektion, och det har varit helt underbart.